Hej, jag heter Maria och jobbar på Klinikum Kåkenhus Norrköping. Klinikum är ett träningscentrum för våra studenter på medicinska fakulteten. Här kan ni omvandla era teoretiska kunskaper till praktiska färdigheter och våga träna och ändå inte vara ute i det verkliga. Studenter trivs väldigt bra här på Klinikum. Vi har en trivsam miljö och i perioder så bor nästan studenterna här hos oss. Jättekul! När vi är på Klinikum så klär vi alltid om till arbetskläder. Och det är för att ni ska komma in i rollen som sjuksköterska, arbetsterapeut, läkarstudent. Vi gör mycket roliga saker på Klinikum. Förutom de här färdighetsträningarna som vi har här på våra olika Klinikum så jobbar vi även med en simulator. Det är en lite mer avancerad docka som kan andas och prata och man kan få parametrar. Kommer du också få träffa på simulerade patienter. Det är alltså människor som är tränade att ha en roll som de spelar för er som ni ska bemöta. Det kan vara till exempel anhöriga, en kommunikation. Det kan vara att ni ska lyssna på hjärta och lungor.